lite fans. Jag tänker faktiskt på John Granvall, popprofessorn. Vi ska lyssna på vad han har sagt om just den här låten. Okay. De har släppt en helt ny låt som är otroligt catchy, som heter Maja och som har precis den här sommarkänslan. Jag gissar att det här blir en av årets största svenska sommarhits, kanske den största. Ja, han håller ju inte igen. Nej, så kul att höra. Ja, verkligen. Overkligt nästan. Mm, att någon liksom, att någon ens gillar låten så här. Att det var en exempel. Ja, precis. Ja, precis. Ja. Ja, ni från Örnsköldsvik. Hur började allt? Hur gick det till när ni lärde er känna varandra? Ni var ganska unga, förstått. Alltså, vi spelade ju samma innevarande lag. Hur gamla var ni då? Vi var väl 10-11, just det. Och det började med att han sköt mig i ansiktet, för jag var inne bara med målis. Okay. Han dunkade mig i ansiktet. Och inte med flit? Nej. Så det var så. Det var första gången vi träffades. Pratade, tror jag. Och sen var det ju musiklektionen i typ sjua. Gick vi till musiklektionen, hör någon sitta och spela i ett rum, gå in med nyfiken. Så ser jag Vilmer där sitta och plinka på gitarren. Så då kan du inte spela den här låten. Det är den naturliga telefon. Ja. Då började hänga med den spelaren. Ja, vi har hjälpt dig och spelade jättemycket. Ja. Det var sättet att umgås på, liksom, bara musiken. Mm. Och sen tappade vi kontakten i några år på grund av alltså, skolan. Vi bytte alla olika klasser och olika umgängen liksom. Mm. Och sen träffades vi i början av förra sommaren. Sen dess har vi bara skrivit åt. Men då, sen, nu sätter vi igång och nu kör vi, eller? Ja, eller först var det att vi skrev bara för att det var skitkul. Ja, kul. Och sen, vi kan göra någonting av det här. Vi kör. Så pushar vi det liksom. Sen har du gått undan, känns det som. Hur har det gått vidare? Jag menar, berätta. Alltså, det har gått så snabbt. För att från sommaren tills... Alltså, vi skrev inte vår första låt som vi skrev tillsammans har inte ens gått ett år sedan. Det var liksom. Så vi, som gick till var att vi skrev låtar, skicka dem till en producent. Han diggade det. Vi sålde sa upp lägenheten, slutade jobben, sa hej då till familj och vänner och så drog vi 130 mil från Örnsköldsvik till Ystad, så upp där. Allt har gått jättesnabbt, men det är nästan overkligt, det är svårt att greppa liksom. Det är liksom bara vi två. Ja. Man måste stanna upp och tänka. Ja, vara tacksam liksom, verkligen. Och hur fördelar ni det här arbetet? Nu var du som spelar gitarr, ni sjöng båda två. Hur kommer det se ut? Han är så grym på att spela gitarr. Så även med mammas gitarr, alltid. Jag håller mig tillbaka när det kommer till det. Sen så gör vi allt 50-50. Ja, verkligen. Alltså, i sättet vi jobbar på dynamiken med vår jättebra konsol naturligt. Både sluten och här liksom.